Alltså skillnaden när jag fick hörapparater och fick vara med och höra vad andra talade om, det är ju fantastiskt då. Och då är man med i på det roliga och slutar med att säga ja där det ska vara nej och nej där det ska vara ja. Och slutar att säga, va? Vad sa du? Förlåt, jag hörde inte. Tänk att slippa det. Bara vara med. Det är alltså det bästa av allt. Minnie Mikkels, den har jag också i bilen. På min pianist. Som alltid sitter och säger, hör aldrig vad han säger. Och plötsligt en dag så sa jag, han spelade World Feud. Och så sa jag, pröva med lycka, sa jag. Va? Hör du vad han säger? Det allra roligaste jag upplevt med de här, det var ju när en väninna berättade för mig att en ung flicka hade varit och sett mig, fotograferat mig och fått ställa frågor. Och sen när hon dagen efter ringer och säger att bilderna blev jättebra och allting blev jättebra. Men jag såg det. Vad såg du? Jag såg det. Hon hade kontakt med sina livvakter. Hon trodde jag hade bodyguards. Så därför skaffade hörapparat för 17. Hon tror att du har bodyguards. När jag sitter i bilen så är det ju så perfekt att man har den lilla apparaten på sig. Och så kopplas, och ringer telefonen och så kopplas det direkt i örat på mig. Hallå. Hej. Nu är jag på väg till er. Tänkte käka lunch hos er. Är det okej? Okay? Är det mycket folk? Jag åker förbi och tittar. Kaffären, det är ett café. Men så säljer vi lite småbrylar och då blev det liksom affär. Och då satte jag ihop det till kafé. Så var det klart att vi ska vara med på bilen. Alltså, att ha dem här på scenen, det gör att jag också hör allting där som jag aldrig hört det förut. Det är ett nytt liv jag har fått sedan jag fick dem här. På scenen är de fantastiska och de följer liksom ljudnivån som är på scenen. Ja, mitt liv är väl en full fart. Och det är bra att man inte springer förbi någon och inte hör vad de säger. Så hur fort jag än springer, hur fort jag än jobbar i mitt liv så hör jag alltid vad alla säger.